Här är själva arbetsgången för att bestämma minimum och maximum till den här funktionen. Jag har deriverat. Jag har satt derivatan till noll. Jag använder pq-formen för att hitta derivatans nollställen som är 1 och minus 3. Jag använder andra derivatan här. Där vi en gång till och sätter in då först 1 istället för x och fick jag 12. Och i och med att den är positiv då så betyder det att det är ett minimum. Så satte jag in x lika med minus 3 i andra derivatan och då fick jag minus 12 och det betyder att det är ett maximum. Sen behöver jag ju också sätta in och ta reda på y-värdena så jag får en punkt. Sätter jag in 1 i den ursprungliga funktionen här, fick jag minus 5 och då var det ett minimum då i 1 minus 5. Och sen fick jag sätta in minus 3 och räkna lite på det och då blev det 27 och då är det maximum i minus 3 och 27.